Hallå där och välkomna till dagens lucka i vår julkalender. Jag är på väg ut här i husbilen för att Lena håller på att plocka i ordning. Den ska ju ställas i ordning. Vi ska ju använda husbilen i jul nu. Så vi hör vad Lena pysslar med. Vi skickar kameran till henne. Hej. Hallå, gumman. Ja. Vad gör du? Det är snart jul. Jo, jag vet det. Ja. Men vad gör du, var frågan? Jag håller på att packa ut lite saker som har varit inne och diskats och grejer. Okay. Och sen försöker jag få lite koll i våra lådor. Ja, du är lastsäker kan man säga. Typ lite grann, alltså. Liksom. Ja, ja, precis. Ja. Precis. Mm. Har du någonting att visa som du kanske har, som du lastar in? Som jag lastar in? Ja. Ja, men de här är helt nya faktiskt. Mycket smart. Och vad är det? Det är trattar med olika storlekar men så ihopfällbara. Jaha, det var lite fiffigt måste jag säga. Ja, de tar ingen väger ingenting heller. Nej, och tre pack. Jaha. Ja. Okej. Okay. Ja. Ja. De har vi faktiskt inte provat än för vi har precis fått dem. Mm. Ja, de köpte ju faktiskt, var det genom julkalender? Det var Frida och Alex, dotter där vi. Ja, det var det. Som hade fixat. Jultidnings. Jultidningsgrej var det, ja. Ja, precis, precis. Så vi har precis fått dem. Ja. Så det ska bli, men jättesmidigt ju. Ja, alla tre. Behöver man ju alltid, det är ju så. Och när man behöver en, då har man ingen. Ja, och alla tre så. Framförallt så tog de ju ingen plats, för en tratt är ju ganska... Den är ju ganska otymplig, om man säger så. Ja. Ja, den var ju fiffig grej. Så det är någonting vi ska prova. Väger ingenting. Det är ju bra när man verkligen tänker på att man jagar kilo hela tiden i husbilen. Ja, typ. Ja, den väger ju ingenting. Har du något mer kul då? Ja, jag fick ju... När jag fyllde år. Jag fyllde ju lite jämnt då i somras. Just det. Ja, och då fick jag... Utav våra husbilskompisar Linda och Bese. En... Ja, en låda för dem som hade nått en viss ålder. Säg som det, du fick en tantlåda fick du. Ja. Ja. Och då blev det den här bland annat i. Jaha, är det något man ska träna musklerna med eller? Ja, inte riktigt. Nej, men vad är det för något? Man kan öppna burka och då är det olika storlekar. Aha. För det kan vara svårt. Och då också till exempel om man har reumatiskt värk eller i fingrarna så kan man då öppna. Ja. Burkar och flaskor som passar här jättebra. Man var ju fiffig. Man klämmer åt, det blir lättare. Man klämmer åt och så. Vad väger den här? Ingenting den heller. Och det är lite intressant. När går man ifrån att väga ingenting till att väga någonting? Ja, det får du bedöma. Ja, det är någon vetenskap. Ja, det var två prylar. Har du fler prylar att visa? Jag tror att du fick en julklapp förra året. Ja, den var en kul gubbe. Ja. Skulle den påminna om mig eller? Ja. Så där en lördag kväll eller något. Ja. Lite för många kommer fram med limma såna. Ja, det kan man få det för många. Ja, nej, det kan man aldrig få. Ja. Vad är detta för något mer än att det är en kul figur? Ja, det är en kul figur och sen så kan man ha ett praktiskt när man till exempel då koka någonting, ha locket på men det blir lite för varmt och koka lite för mycket. Potatis till exempel, så man liksom ställer locket så. Ja. Så är det också klassiskt att det ramlar tillbaka eller det liksom gör så här. Och så blir det kladd nere där nere och usch dig. Sätter man den här vid sidan av. Och så blir det en liten springa. Ja, den. Och locket ligger där på. Det var lite fiffig och det var ju rolig framförallt också. Ja, den såg ju kul ut. Man kan också, jag har läst om som lägger en gaffel eller sked och sådana grejer. Ja. Men den där såg ju betydligt roligare ut. Ja. Ja. Och återigen, den väger ingenting. Vi kör på det temat. Vi väger ingenting. Ja. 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 Ja, mera grejer vill vi se, för det här är spännande. Du, ingen aning vad det kan vara för någonting. En pinne i plast. Ja. Med något metall i mitten. Ja. Ingen aning. Ser ut som leksak. Aha. Det var ju en fiffig grej. Ett underlägg där vi. Ja. Aha. Och då kan man sätta varma prylar på den där. Ja. Som ett grytunderlägg. Det är ett grytunderlägg. Mm. Men när man då sen inte använder det. För att det inte är varmt längre. Så fäller man ihop det. Och så väger det ingenting. Typ. Den läder väger ju lite mer än Jo, men den här är det lite viktig i alla fall. Men det är ju
Du är inga, du är plast bara allting. Så att, Jag tänkte det är ganska lätt att lägga in det i en låda. Men den tar ingen plats. Nej, istället för ett helt grytunderlägg. Och som avslutning visar Lena vad? En sil. Jaha, det var inte mycket till sil, eller? Jo, nej, så här är det kanske inte så mycket till sil. Nej. Men det är ju, så trycker man ut den. Det som jag inte är riktigt ihopfällbar, collapsible. Mm. Så blev det en sil. Det var ju lite fiffigt faktiskt. Ja. Och det är ju igen då att det, sen när man inte använder det så får man ju bättre plats. Ja, just det. I våra lådor och skåp. Ja, och många av de här grejerna har du köpt på Amazon. Ja. Så att vi kan väl lägga lite länkar i beskrivningen om det så att man vill intressera av det. Absolut. Vad man vill handla de här prylarna. Ja, men det var väl alltid i dagens lucka, va? Yes. Då är det ju ett helt dygn till nästa lucka. Och kan vi vänta så länge? Nej. Men jo, det måste vi göra. Okej då. Man får inte öppna paketkalender tidigare. Det är som julklappar ungefär. Man kan inte öppna dem tidigare. Okej då. Mm. Mm. Ja. Men kika lite. Inte ens kika lite. Ja. Nej. Så imorgon kommer det en ny lucka.